K.G. Hammar brukar säga det att tro är inte vetenskap minus, utan tro är konst plus. Mm. Och så vill jag också se det. För skulle man se, alltså om man gör religionen så platt eller trosdogmatiken som man säger att det handlar om en fakticitet, så blir det alltså det blir en dysfunktionell religion som aldrig når de här tillvarons djupdimensioner som de satt att göra. Mm. Precis som barn som leker, jag har en berättelse, brukar berätta om barn som leker med kakor de har gjort av sand. Mm. Och barnen nyper ju över, liksom det kan vara fest och kalas, och det är det på riktigt, det är liksom inte, det är inte bara lek, utan det är verkligen fest och kalas. Mm. Och så kommer det en vuxen man då som tar en sån här sandkaka och stoppar in i munnen och börjar tugga undan, och ångesten växer i honom och saliven rinner ner för liksom över bröstet på honom. Och vad han inte kan då, det är att gå in och ut ur lekens rum på något sätt. Det du säger är ju att det är värdefullt att kunna vara lekfull i det allvarliga. Ja, ja, verkligen. Och jag menar också på att det finns ett värde i att ta leken på allvar. Ja, ja, det är två sidor av samma sak. Jag håller helt med, absolut. Mm. Och man behöver, alla som har barn eller har någon relation till barn, de kan iaktta barn om man har lust när de leker. De är otroligt allvarliga. Det behöver, kan man komma ihåg själv vad allvarligt det var. Mm. Och är det någon skillnad på våra vuxna, alla våra vuxna verksamheter egentligen som vi tar på så himla allvar? Det är en sorts lek alltihop. Mm. Det har också den här humoraspekten i det hela, om man liksom zoomar ut, som du säger, på någon vanlig verksamhet som vi tycker är jätteviktig och allvarlig här i samhället. Så zoomar man ut lite grann så blir det ju Monty Python liksom. Ja, men ju mer allvarlig och byråkratisk och liksom seriöst spelad, den är desto roligare blir det. Ja, precis. Precis. Men jag menar, vad gör vi just nu? Det är så himla märkligt att vi sitter där med de här konstiga svarta sakerna framför oss och bara blub blub blub. Så håller vi på med något märkligt symboliskt symboliska ljudvågor som kommer ur hålet där andra varelser stoppar in mat. Alltså det är så sjukt egentligen. Och vad är det vi snackar om? Jag behöver bara titta på dig nu. Det är så du ser faktiskt ännu roligare ut än jag, för jag skippar i hörlurarna. Vi sitter ju och kollar på naturdokumentärer och ser de här fåglarna som gör här, du vet, dansen, och bara tittar på han, vad håller han på med? Och så sitter det ju, någon nu och tittar på oss på någon slags intergalaktisk naturprogram och bara, titta på dem, vad är det där för konstig ritual de håller på med? De sitter och pratar om sig själva och sina liv och hela artens syfte. Vadå syfte? Syfte, har vi pratat om det? Nej. Nej, det skiter vi inte på. Du har rätt, vi har ingen aning om vad vi gör. Och du har rätt, det finns ingen hemma om du gräver i huvudet på någon. I know the feeling. Så du förstår, vissa trauman sätter sig på stämbanden, förstår du? Det är inte... Kan vi prata om utsatthet på alla... Hallå! Grupper? Tyst! Nå? Alltså, här sitter man och fräscher... Håll käften, jag är skittrött på din jävla dialekt. Fy fan vad jobbig röst. Den här tankeleken vi har nu om att vi är i ett spel. Just det. Så blir det ju... Ja, men som någon slags... Jag kommer inte undan tanken på att det finns olika nivåer av spelare. Och den kan också vara ganska provocerande. Ja, ja. Men att det finns en... Ja, men lite som när du spelar World of Warcraft, att det finns olika levels på spelarna. Ja, just det. Och om det finns krafter som genom oss manifesteras och vi är spelare med potentiella trollstavar, potentiell resiliens mot
den andra eller de andra krafterna, så är det ju nästan som att nivån av medvetenhet är ett test för att se om vi kan spela spelet på den nivån. Ja, jag gillar själv väldigt mycket spelmetaforen här. Och jag tycker man ska för sig själv dra den så långt man bara kan egentligen. För att det, för mig är det ett sätt att undvika att bli så jävla uberseriös när det gäller det här. Mm. Och bli någon sorts jävla predikant eller någonting. Mm. Och det är den religiösa fällan på något sätt också. Just det. Att det är ju ingen slump att man i Indien till exempel pratar om världen och det här spelet som du kallar det som lila. Det vill säga lek.